back from the dead. Då var vi på väg ut igen. Tar aldrig slut. Vi tänkte ta en runda ner mot stadsbibblan idag. Och förhoppningsvis Västra hamnen. Så får vi se vad vi hittar. Lite chamanders och lite sånt. Simon väntar på mig just nu. Jag tror han ser mig. Han skriver till mig i alla fall. Så vi får se vad vi hittar helt enkelt. Peace. Vad hittar ni? Charmander. 402. Nej, mini 520, vad var det? 385. 200. Hoppas du inte får han. Får du inte? Jag har inte kastat den. Vi får se. Men så länge. Det kan ni göra. Ni kan göra mig en tjänst, jag kan följa med er. Som moraliskt stöd. Ja. Så fångar jag min Charmander så länge. Det vet jag. Jag kom in då. Kom du in? Alltså i... Var det svårt? Jag luktar weed. Jag luktar weed. Någon har rökt på här. Samma dag. Vi ska nog inte vara här och fånga Shaman. Nej, han stack. Ja, okej. Okay. Ja, du körde han. 209. Incensen. Shaman, vad kan jag? Då är den där bak igen. Så är det. Ja, det är tillbaka. Han kommer ju vara hela tiden. Men det är en Shaman. Ja, vadå då? Ja, vad du då? Ja. Skit över dig om det är shaman. Jag måste flytta dit. Fan, ta ett tält. Vad tror jag på mig klart? En piggy! Och så får jag dra tidning. Oj, var det det du menar? Bollen var wuff! Ja! Vad stack! Ja. Kött. Ja, så kostade jag skulden. Hur går det, Jange? Vi får se, vi får se, vi kollar. Jag fick min första. Eller först, för först. Inte jag. Du har inte kastat. Jag kastade precis. Vi jobbar på den här. Uno. Uno. Dos. Tres. Finitum. Got him! Två redan. En som har stuckit, eller? Jo. Min stack! Två stycken som har stuckit tydligen. Jag tog en sidax och var 700 först. Och nu tog jag. Pikachu jakt. Nu tar vi han. Hur jävlar? En vild jävel. Hur gick det för dig, Jange? Ja, han stack. Han stack för dig. Han vill inte vara hos mig. Han var hos mig istället. Nej. Ja. Det där fjärde ju. Kolla! What? Oh. Nej. Man hoppar ut efter ett kast. Eller är det så snyggt? Mm. 319. Kolla! 2 hours later. Han stannar i alla fall. Jo, men vad fan. Jag tycker vi går över. Picka, stanna. 2. Nej. Alltså va? Alltså what? Ja, men va?
Nu måste han ju stanna. Nu! Ja, äntligen. Äntligen. And another one. Got you. Hur mycket var den värd? 530. Jag tog raspberry och jag tog svart gul boll. Oj, kan du hålla den? What the fuck? Va? Han är sjukt jobbig. Och Lucas swipar bollen. Missar, han tar en apokatt hit på en kärn. Han gör en apokatt igen, vad är det som händer? Där! Pokébollen bubblar. 1 2. Nej! Men du får en ny chans. Raspberry. Han skruvar den, han gör en apokatt. Där, nu blir det. Nej. Alltså, det var en ny chans i alla fall. Jag fick poäng. Så stack den jäveln. Slut på sådana här svarta snart. Va? Titta. Vad var det? 5-6. Oj. Bättre än min. Bättre än min. Som inte jag fick. Ni kan kolla här om ni vill så. Där, så ser man ut. Så ser man ut. Jag har en apokat för dig nu. Nu måste han stanna. Det är en lång film detta. Da. Da. Bam bam bam. Tack. Varsågod. New Pokémon. Register to Pokédex. Magma. Eevee. Den gröna. Nej. Kabut. 10 kilometer för dig. Jävla äckel alltså. Var den bra? Var en bäng eller något sånt? En vild jävel! 851. Ja. Jävlar. Ja, du står här och så du ser oss. Nej. Nej, nu får du hjälpa till. Jaha, du håller på med det. Vad är det då? 851. Det var bra. Där kom den. Yes! Boja kassa! Vad en jävla fångst. Så då ska vi göra några evolutioner tänkte jag. Vi har två stycken som vi helt enkelt ska evolva. Så är det. Jag ska säga, det var första var Rhyhorn som vi fick ägg. Så 677 CP, jag hoppas den blir helt okej. Det blir en ny Pokémon på det så vi kör. Stone Edge 133 HP är ganska okej så. Ja ja. Och så har vi Nidorino som ska bli Nidoking tror jag. 776 CP.
Vi gör det helt enkelt. Det blir en ny kub. Vilket liv. Det var inte dåligt. Ja. Uff. Så. Tänkte köra den här detta avsnittet eller episoden med över två dagar faktiskt. Så igår var jag ute med Simon och Jange och idag ska vi gå ut med lille Sam och leta lite. Eller vad säger du, Sam? Ska vi gå ut och leta Pokémon? Ja. Yeah. Han är ganska taggad. Ja, han vill ha mer yoghurt. Måste bygga upp energin inför jakten. Så vi får se vad vi hittar, så ses vi senare. Trycker jag? Oh! Vi fick den, ja. Det var bra. Ja. Kuffing. Något bra idag i alla fall. Det var så här. Ett. Jag använder en blå boll. Vänta lite nu. Ja då. Gotcha. Uff. Tycker du? Fick jag? Du fick en ägg. Jag fick den i äggen nu, ja. Lite sjukt är det nog att jag inte har något bra i hela mitt område. Jag bor på Almgården. Har gått i höja och gått överallt. Nej, ingenting. Det bästa jag får är fan i äggen. Det är helt sjukt. Helt jävla galet. Att man ska vara tvungen att åka till speciella platser för att hitta dem. Borde bara poppa upp lite här var. Lite random. Men nej. Vi finns på Västra Hamnen och Bunkeflo och blä blä blä. Inte Almgården. Ja, whatever. Jag hoppas ni tyckte om det. Så tackar för att ni tittar, så ses vi i nästa. Ha det. Back from the dead.